Brottslighet och hur vi ska hantera brottsligheten är någonting som engagerar folk jättemycket. Våra tidningar fylls ju av så mycket text som handlar om brottslighet och kriminalitet så att det ibland nästan tar upp halva tidningen. Det här är någonting som vi som medborgare som bor i Sverige engagerar oss i jättemycket. Och vi oroar oss. Många känner ända in i magen en oro över att det är brottslighet. Och ibland känns det som att det är mer brottslighet nu än vad det var förr, vilket kanske inte alltid visar sig vara sant om man faktiskt tittar på statistiken. Det finns ju till och med politiska partier som nästan har gjort det till sin huvudfråga att diskutera brottsligheten, eller att peka ut vissa grupper i samhället som mer skyldiga än andra. Så. Men samtidigt så finns det ju ganska tydliga statistiska bevis på att vi skulle kunna göra en enorm förbättring av brottsligheten med en ganska enkel förändring i samhället. Det visar sig att 50% av alla brott som handlar om personbrott, det vill säga misshandel, eh, sexualbrott och rån. de är kopplade till alkohol. Mer än 50% av alla brott som begås av den sorten begås antingen av någon som är full eller mot någon som är full. Alkohol är alltså den gemensamma nämnaren. Om det verkligen var ohyggligt viktigt för oss som samhälle att minska brottsligheten, om det verkligen var så viktigt som, som det kan verka i tidningarna. Varför tar vi bara inte då bort alkoholen om den nu är så otroligt viktig faktor i det här fallet? Så att säga? Varför bestämmer inte vi för att göra på det sättet? För det kan ju vi göra. För samhället är ju vi. Vi väljer våra politiker. Politiker stiftar lagarna. Varför bestämmer inte bara vi att vi inte ska ha någon alkohol i samhället? Då ah, tänker ni, oh, det är ju jättestort, men så kan man ju inte. Jag gillar inte, och jag vill inte tänka på ett land där man bestämmer överhuvudet på mig vad jag ska få göra och inte göra. Det låter inte alls ett mysigt land, det låter ju som värsta diktaturen. Ja, fast det är ju det som att vara ett samhälle tillsammans innebär. Det är ju så lagar funkar. Du får inte köra i 500 km i timmen med din bil, även om du hade haft en bil som hade kunnat köra i 500 km. Vi säger tydligt till dig vad du får göra och inte göra med dina prylar. Vi tillåter inte dig att ta andra droger än alkohol. Då har vi sagt bara nej, nej det är bara en drog som tillåts i det här alkohol. Alla andra droger får inte vara med. Så att vi har ju redan ett samhälle där vi på många olika sätt hindrar dig från att göra precis vad du vill hela tiden. Så varför väljer vi inte i det här fallet att införa en ny lag som säger att vi hindrar dig från att ta alkohol också? Jag säger inte att man borde göra så, men jag säger bara varför diskuterar vi inte det här överhuvudtaget? För det är ju vi som bestämmer tillsammans vilka lagar som ska gälla i det här landet.